Hej och välkomna till kanalen. Idag är det fredag den 2 februari. Klockan är 10.03 och jag har bott här precis 8 månader idag. Tycker tiden har gått lite fort här sista tiden. Men ja. Det kommer nog en fullödig recension om Nyköping när jag har bott här ett år. Så det är väl 4 månader kvar till dess. Men överlag så trivs jag väl hyfsat bra här. Och som jag sagt tidigare, jag är jävligt nöjd med lägenheten. Vad har hänt sen sist då? Ja, det är väl inte så mycket utöver det vanliga då, men i helgen, jag kommer fan inte ens ihåg vad jag gjorde i helgen. Men jag gjorde något speciellt överhuvudtaget. Men i måndags var det väl städa som vanligt. Och i tisdags så var det ju bara att knalla iväg och handla. Så var någon frukost i veckan. Eller en vecka framåt. Och lite så att man kan sno ihop någon lunch också. Men annars så försöker vi leta ut det lite mer kanske. Så det här är väl vad jag var och köpte. Ja, filmar med telefonen så kvaliteten blir väl därefter. Misstänker jag. Men ja, köttbullar är bra, lax och fiskbullar, bröd, äpplen, höll upp och se, bananer, en liten skärbjäde blev det, ost, kerv, smör. Leverpastej och ägg. Jag kör ju alltid 3 ägg i min omelett. Eller omelett ser jag min... vad heter det? Äggröra. Så det här ska då i varje fall... till frukosten ska det räcka till nästa tisdag. Och sen har jag lite köttbullar kvar i frysen. Och sen har jag korv och det och lite makaroner som man kan äta hemma ibland också. Det blir för dyrt att äta ute. Varje dag. Sen så knallade jag faktiskt ner på stan en sväng och satte mig på Kumlins och tog mig en kaffe och en semla. Jag kommer inte ihåg om jag käkade och semla förra veckan. Jag brukar försöka hålla, jag har dragit ner till max en semla i veckan. Förra året då var det väl en sen varje dag nästan. Och det är ju lite för mycket. Så att, men det var jättegod semla. Det var ju hasselnötskräm blandat i marsipanen. Så att den smakade riktigt bra. Så jag får se om det blir en semla nästa vecka också kanske. Sen i onsdags, ja då var det ju födelsedag. Eller jag fyllde år och jag lägger ingen vikt vid det längre. Men jag tänkte man kan ju åtminstone käka en bakelse så det fick bli en Budapest. Och det smakade ju rätt bra faktiskt. Jag tycker inte den här Budapesten var så där jävla söt och sliskig som man brukar vara ibland. Och sen var det ju midvinterfest också här i Nyköping. De hade en jävla massa bodar där på Stora torget med diverse matställen och slakterier håller jag på att säga. Men rena viltkött och Bellmans och ja, man kunde köpa då matkuponger och sen kunde man då provsmaka vad de här hade att bjuda på. Jag brydde mig inte om att göra det. Det enda jag gjorde var köpte... Den jag köpte var en sån här då från ett rökeri. Som jag tänkte jag ska provsmaka de här. Det är olika typer av fläsk och kött och hur det är rökt. Jag tänkte jag skulle ta i eftermiddag och provsmaka. Och sen, nu tycker jag att jag är röd i
det här ögat, så vet du fan var det kommer ifrån. Men och jag mötte upp Robban och Nynne och Robbans dotter Ronja på skafferiet. Och sen satt vi där ett tag och snackade, och sen drog vi runt där på matfestivalen, eller midvinterfesten som det heter då, men det var nog mer matfestival. Vi drog nog fan runt där i över en timme, och sen gick vi på och satt oss på skafferiet igen och drack en öl. Jag tog en alkoholfri. Och satt vi där och snackade ett tag, och så fick jag faktiskt en liten present av Robban och kompani. Som visade sig vara en bakelse. Så det var två bakelser i onsdags. Det var ju också en jävligt god bakelse, men det blir nästan lite mycket sötsaker den dagen. Och sen bjöd de på ölen också. Så att jag stort tack till Robban, Nynne och Ronja. Så hon heter Nynne. Ja, jag tror det. Annars får hon skriva en giftig kommentar. De brukar tydligen titta på mina vloggar. Så att... ja, det är väl lite vad som har hänt här i veckan. Igår gjorde jag någonting. Igår jag var väl ute och gick en sväng. Och inte så mycket mer. Och idag får vi se lite vad som händer. Men jag ska i varje fall pallra mig ut. Det var väl nollgradigt. Mesta snön har försvunnit nu tyvärr. Och så man får väl halka runt på de här snorhala jävla trottoarerna och gångvägarna. Där är inte snön och isen är borta. Men jag tar med mig oss här och ger mig väg ut, och ni får hänga med. Ja, här har det faktiskt brunnit en gång i tiden, för det syns på träden. Det är lite svart. Men det är nog rätt länge sedan. Jag pratar med någon som bor här, men han verkar inte ha någon direkt koll på när det skulle ha varit. Men jag tänkte jag ska ta med. Till det jag kallar Mördarbacken. Så får vi se hur jag ser ut där. Ja, här ser det åtminstone ut som att det går att gå en bit. Se hur det ser ut när man kommer fram till trapporna. Ja, det är fel håll, vad jävlar. Ja, här börjar trapporna. Det ser ju ganska isfritt ut här. Lite seger de här. Isigt. Här finns risk för halka också.
Åh fan. Jag tog mig upp. Men de sista trappstegen såg nog för jävligt i benen. Jag måste nog fan sätta mig en stund. Fy fan, det brände ordentligt i lårmusklerna och det där kände jag. Men ja, nu vet man ju inte om det kommer någon mer snö och här, men som det ser ut nu skulle man ju kunna börja gå här åtminstone ett var tre dagar i veckan till att börja med. För det är de här absolut sista trappstegen som är värst. Ja, det har gått här när jag gjorde lumpen. Det har nog fan sprungit upp för med oknutna skridskor utan att bli anfådd. Det är skit. Jag blir gammal, som Astrid Lindgren sa. Nu ska jag gå ner åt det hållet då, sen gå ner på stan och ta mig en kopp te, tror jag. Det har blivit lite mycket kaffe och två bakelser i onsdags och en semla i tisdags. Så nu fan får det vara slut på sötsakerna ett tag. Kommer Stockholmståget. Ja, man får fundera på när man ska ta första trippen upp till Stockholm i år. Det är titt som tätt så står det i SN att de ställer in tåg och det är som en fan vet om man vågar ge sig iväg. Man har ju ingen lust att bli strandsatt i Stockholm heller. Nej, man får ju ta in på hotell i så fall om det inte går tåg hem när man ska hem. Jag tror jag stoppar ner kameran i ryggen så länge medan jag går ner på stan. Så får vi se om vi hittar något mer att filma idag. Eller om det får räcka så här. Åh, fy fan. Ja, jag vill sitta några minuter till. Jag vilar de här jävla benen. Fast det var lättare att gå nu måste jag säga när jag gick när det var så där jävla mycket snö. Då var det fan ännu värre att gå. Men vi syns nog ner på stan någonstans eller på någon fik. Ja, här nere vid Storhusfallen. Jag hoppas du hörs vad jag säger. Någon spiller jävligt mycket vatten idag. Nej, jag brydde mig inte om att filma när jag fika, men jag kan ju säga att jag åt faktiskt en semla. De är så jävla goda de där med hasselnötskräm och blandad mandelmassa. Så att, och nu är det från ena till andra, nu är det jävligt högt vattenstånd i ån här nere. Det är jävligt lätt om toppen om man går här nere för gångvägen. Så här mycket vatten har jag inte sett förut. Eller så här högt vatten står. Det spiller mycket.
ser fortfarande lite vint. Krokigt, det lär väl inte reta upp sig första taget heller. Jag tror jag hade det här med något bland mina första vloggar här från Nyköping. Jag var nog här och filmade här. Det ser lite skumt ut för det är bara ungefär halva huset som är vint. Den andra delen ser ut att stå rätt rakt. Men det kan ju bero på marksättningen. Ja, man kan ju undra lite vad det här är, men jag misstänker att det är en gammal hel jordkällare. Husen ser ut att vara rätt gamla, men det kan ha legat annat gammalt. Gamla hus eller gammalt hus här, men jag skulle nog gissa på jordkällare. Ja, då är man nästan hemma faktiskt. Jag funderar väl nog på om jag inte ska ta och stoppa kameran i ryggen och gå hem en sväng och sätta sig och fundera på om jag ska äta ute eller hemma. Börjar ju dra ihop sig till lunch. Jag vet inte, jag har ju filmat en del idag också så att det kanske räcker med det här för den här bloggen. Men jag får se lite vad jag gör om jag går ut och äter eller inte. Då kanske jag tar med mig kameran. Mitt annars känns vi hemma sen. Ja, man är hemma i kvarten och det blev faktiskt en lite lättare lunch hemma. Istället för att gå ut på stan och käka. Jag äter inte gå ut någon mer idag så att det fick bli det. Och jag satte mig nog mest framför kameran för att avsluta den här vloggen. Men nu har vi gjort mitt första träningsvarv på min träningsrunda här. Och det var halt som fan på den här sidan. Det var som man fick gå ut i skogen. Istället för gångvägen ner. Då blankis långa sträckor. Men nu beror det lite på vädret då i här framöver, men jag ska, som jag sa tidigare, försöka gå i varje fall 3 gånger i veckan, minst 1 varv. Så kanske man kan få lite bättre flås och lite bättre benstyrka. Men jag har inget mer att förtälja för dagen, så jag säger tack och adjö för den här gången, så får ni ha det bra till nästa gång. Adjö!